Första övningen, benböj med axelpress. Tänk på att göra dig så lång som möjligt, för då aktiveras magen. När du sträcker på kroppen så kickar magen in direkt. Om du har svårt att använda överkroppen så tänk då använder du benen istället. Och är det svårt att använda benen, ja, använd bara överkroppen. Du kan hoppa emellan lätta och svåra varianten hur mycket du vill genom hela passet. Funkar en övning så det är jättebra, men du kan när som helst byta till en annan svårighetsgrad. Övning 2. Utfall bakåt med tricepspress. Känner du dig ostadig så lägg en hand på stolen. I den lite tuffare varianten så tänk på att ha överarmarna nära öronen hela tiden. Spänn magen här och sträck på överkroppen. Övning 3. Rodd. Som vikt så använder du det du har hemma. Du kan ta mjölkpaket, du kan ta PET-flaskor, stenar eller apelsiner. Känn att skulderbladen verkligen rör sig på ryggen och möter varandra. Och om du bara använder en arm, känn att det verkligen händer någonting, att det förflyttar sig i baksidan av axeln. Nummer 4. Knälyft. Tempot bestämmer du själv efter din dagsform. Känner du att det går bra att köra tuffare så gör det. Och är den lättare varianten din idag, då väljer du den. Övning 5. Benböj med kudde. Genom att pressa handflatorna mot varandra och liksom krama om kudden så aktiverar du alla muskler i hela kroppen. Tänk på att sänka axlarna, tryck dem bakåt och neråt. Nummer 6. Chipset. För att hjälpa hjärnan på traven för att förstå vad den ska göra så tänk att du placerar ett chips mellan dina skinkor och så spänner du rumpan så att chipset går sönder. Och nu ska du röra dina fötter utan att smula. Det är därför den här övningen kallas chipset. Övning 7. Rumplyft med bröstpress. I den här övningen så pressar vi upp höften så högt som möjligt. Och så håller du där en mikrosekund och spänner rumpan. När du kommer ner, då nuddar rumpan bara golvet. Och sen upp igen direkt. Övning 8. Rygglyft. Genom att fästa blicken i golvet så säkerställer du att nacken är rak. Och vi har tårna i golvet och du tänker på att du spänner magen genom att dra in naveln lite grann. Då aktiverar vi hela bålen.
Sista övningen, sköldpaddan. Den här övningen kallas för sköldpaddan. Så tänk dig att när du går ner så kommer du djupt ner så att du blir som en liten sköldpadda. Och när du sträcker armbågar och knän raka så tänk att du blir så hög som möjligt, som en hög sköldpadda. Tacka dig själv för att du är så otroligt bra.